Han är väldigt trevlig, din före detta man. Tycker du? Ja. Han har sån charm på något sätt. På vilket sätt då? Var det du eller han som ville skiljas? Det var ju jag såklart. Har du aldrig ångrat det? Nej. Jag har det väl bra som jag har det nu. I alla fall träffade jag honom i lördags på en fest. Gjorde du? Varför har du inte sagt det? Jag säger det ju nu! Nu, ja. Var han där med någon, eller? Inte precis. Nej. Sa han något om mig? Nej, ingenting. Gjorde han inte? Nej, inte som jag hörde. Jag vet inte vad han sa till de andra. Nej. Pratar ni om då? Allt möjligt. Han har sån stil, tycker jag. Stil? Ja. Stötte du på honom? Och stött och stött. Om det stöttes någonting så var det verkligen ömsesidigt. Men hur fan kunde du? Vi jobbar ju ihop. Vad gör ni? Du och jag. Ja, men... Du fattar du väl själv. Det är ju jättekonstigt om du ska ha ett förhållande med min förra man. Det är ju som... Nej, det fattar jag inte. Nu har vi skilt. Den är väl en fri man ändå. Han är en fri man, men det finns ju band kvar. Sår som knappt har läkt. Får du väl gå i terapi då? Terapi? Jag tror det skulle kännas som om jag skulle ha ett förhållande med någon av dina förra män. Har du ju.